Nu var det inte långt kvar till Rockets första match, men innan dess så ska Matilda få berätta lite om alla regler i amerikansk fotboll. 1, 2, 3, man har 4 försök att komma en viss avstånd. Sen får andra laget köra om man inte kommer förbi det avståndet. Okej, så man turas om liksom, kan man säga. Det känns som att det är massa regler och man förstår inte riktigt hela tiden. Det är lättare än man tror. Det är mest han som ska kasta och överlämna bollen som har mest i huvudet. Men annars är det väldigt lätt att spela. Det är lättare än man tror. Och vad går det ut på egentligen då? Att den som ska, man ska ner och göra touchdown i TD-zonen, touchdown-zonen. Så ja, det är typ det. När man gör en touchdown, precis som vi ser Matilda göra här, så kan man säga att man springer in i mål med bollen i händerna. Och gör man en touchdown så får man 6 poäng. Men nu kanske ni vill veta hur det gick i första matchen. Matilda och hennes kompisar fick det tufft mot Kristianstad Predators i början. Och det var också Predators som gjorde matchens första touchdown. Men Rockets fick ändå ordning på springspelet. Och till slut tog Matilda saken i egna händer och fixade en touchdown. Matchen slutade 6-6. En grej som jag själv kom att tänka på när jag stod och tittade på alla matcher var att det fanns många spelare i olika storlekar i alla lag. Och Matilda förklarade att alla spelare är lika viktiga. Alltså det är bra med små och stora. De på linjen, de tränar tacklas. Och kuben, han som kastar bollen, han tränar då på att kasta bollen. Och jag, running backen, jag övar på att springa, fånga bollar och tacklas. Och sen har vi de som ska fånga bollen, de övar på att fånga bollen och springa. Så alla har olika roller, så att det är ingen som gör samma sak liksom? Nej, det är olika allt. Matilda och hennes lagkamrater fortsatte sedan dagen med att vinna 2 matcher och förlora 1. Ett bra resultat tycker Matilda, som vet vad hon vill göra i framtiden. Komma upp i landslaget. Ja, och vinna allt.